Du, kan inte du vara lite rolig? Du som är, gör en kul grej bara lite snabbt i kaffet. En liten, nej, en kort. Ja, nej, nu har jag rast, alltså, då dricker men, jag. Nej, men vänta. Gör den här. Kan du inte göra den här? Den är så förbannat rolig. När du kommer in och är den här brandchefen. Ja, just det. Med, goddag, Percy är här. Ja, det är... Eller... Det här är, du, när du är full, den är ju också otroligt kul. För ja, då spelar du ju på något sätt mot att du har fest med ett uppstoppat djur. Det är ju helt vansinnigt. Christian, jag är kissnödig. Mm. Så jag går på toaletten, ja, och så syns vi. Så tänker jag ut någon kul grej du gör när du... Det är kul om vi kunde... Ja. Vi kan prata om det sen. Ja, just det. Om man har kul på plats. Ja, det är jätteroligt. Ja. Jag kommer på en grej här. Välkomna, god dag hemma också. Vi har kommit fram till det näst sista programmet i den här programserien. Det är lite tråkigt faktiskt. Nummer 9 tror jag att det är. John, vi träffar vår producent här förresten. John står där borta. Ge honom en applåd. Visst har vi haft roligt. Många program. Tiden går lite fort sådär. Vad är det, nummer 9? Eller ja? Vi höll på, det känns ju som nästan 10 program, eller 10-11 någonting. Ja, det har varit jättekul. Vi ska ju ha ledigt här nu ett tag. Vi kommer tillbaka i höst med programserien igen och gör ännu fler program. Vi kommer vara lediga under sommaren och vi har funderat lite grann på vad man skulle hitta på. Ett tag hade vi på förslag då. Är det någon som har sett alla program förresten? Är det någon som har sett alla? Kolla, det där är bra. Nu räcker John upp handen här. Du ska in, det är en förutsättning att du har sett alla program. Jag har sett alla program, du har sett alla program. Det är liksom grunden. Men sen kollar vi lite grann här. John räcker alltid upp handen lite grann. Så där, vad man än säger. Det är bara skratt. Han är lite dum. Men det är... Ja, ja, men så vi funderade på vad vi skulle göra här nu när vi blir lediga. Vi snackar om 4 månader på KOS till exempel med hela gänget. Det skulle vara lite roligt. Fast dumma är, vi börjar jobba igen om 3 månader. Så det skulle vi inte kunna göra. Så vi hade en annan idé att man fortsatte att jobba här som vanligt vecka efter vecka. Man spelade in ett program. Man hade publik så här. Och så sände man det inte då. Men det skulle bli otroligt kostsamt och krävande. Så att vi har istället provat på att sommarjobba med programmet. Ni vet, traditionella sommarjobb på konditori, badvakt, dela ut reklam. Ja, ni ska få se hur det gick. Så här såg det ut. Och här kommer kvällens första kund. Välkommen in. Ja, varsågod och kom in. Hej, välkommen hit. Är det första gången du är här, eller? Ja, hej. Tänkte presentera min producent John. Han står där borta. Genom en applåd. Hej. Och vad kan vi hjälpa till med? En smörgås. En smörgås. Det har vi här borta. John, vad är det för smörgås här? Jag tycker det är så god. Du gillar ostsmörgås här. Ostsmörgås här var det, precis. Vad kostar Napoleonbakelserna? 20 kronor. 20 kronor kostar den. Har du lärt dig kassan också? Ja, det har jag gjort. Vill du ha något mer än den här? Nej, tack. Men jag vill som sagt ha den med mig. Ja, jag stressar mig inte. Jag sommarjobbar. Ja. Ja, det är en bra början. Det är en bra början. Härligt. Tack ska du ha. Tack för att du kom. Tack. Rolf! Vi bjuder på smörgåsen. Vår producent. En applåd för det. Du får inte bjuda folk. Men hon är så snäll och... Skärp dig. Ta hand om mina kunder, okej? Okej. Se en kväll med Loki idag från glasskiosk. Det är lite molnigt så vi har inte sålt så mycket. Hur många glassar har vi sålt? Två vad? Glassar. Två glassar har vi sålt idag. Vi tar lite musik på det. Han håller på att drunkna. Hur länge har du hållit på att drunkna? Christian, har du din necessär med dig? Jag hoppar in. Kvällens första gäst, ge honom en applåd.
står jag och käkar själv en gång. Vet inte. John, det är inte riktigt min grej det här. Det är inte möjligt att du bara visar lite ungefär hur det såg ut när hon dansade. Nej, hon var så söt och rar så. Okay. Tack för att du kom hit, ja. Peter. Tack. Plankstek. Such a pocket full of mumbles, such a promise. All lies and jests, still a man hears what he wants to hear and disregards the rest. Nej, men jag sa vi skulle ringa tidigare. Det är ansökningshandlingarna ska vara inne i mars någon gång redan. Jag pratade om det. Alla vill jobba på TV. Kött. Plankan. Mm. Vi sitter och äter plankstek där, ni kanske ser det. Vi avslutade med att vi fick ta och gå och äta planksteken. Kommer du ihåg planksteken, John? 70-talet. Det är inte så många som vet vad en plankstek är egentligen. Planka, kött, planka är det ju många som tror. Eller kött, planka, kött. Men det är alltså helt enkelt planka och kött, punkt alltså. Och sen är det väl bernese eller någonting till det där också. Oerhört krystad grej. Stor på 70-talet, plankstek. Vi hade gått när vi åt den. Vi kanske borde kanske ge ut någon kokbok. Hur gjorde du din plankstek? Alltså det var Tore Wretman som kom på planksteken en gång i tiden. Man kan tänka sig att han står i köket och steker på. Och vad ska jag göra med den här köttbiten? Ja, jag tar den där snuskiga gamla bräbiten som jag hade när jag la om bastugolvet förra veckan. Nåväl, lite brev på det här kanske. Vi brukar ju ha det så här i början av programmet. Det har kommit lite hyllningsbrev den här gången också och det bär mig emot lite grann. Ni får gärna hylla andra medarbetare, men inte bara andra medarbetare. Hej Luke, jag skulle vilja se en förkortad repris när Raul motionerar efter att ha vunnit 7 miljoner på lotto. Du vet, åh vad roligt. Ja, varsågod, titta på det här. Åh vad roligt. Jätteroligt. Nu är du lite nöjd va? Du vet, det räcker inte med det. Du har till och med fått några fans här, Raul, som har skickat in Peter, Björn, Henrik. De har spelat in en melodi på en kassett som de har skickat. Det kan ni gärna göra. Det gillar jag också när det är melodier på kassetter. Raul-låten tydligen. Jag har ett papper Raul och jag är den bästa polisen i hela världen. Ja, du förstår. Det är någon kör som sjunger Papi Raul. Lite fast. Det var inte så likt heller. Men du är glad. Ja, du rådnar. Ja, det är trevligt. Ni kanske kommer ihåg förra veckan också. Vi pratade med Pierre Svärd om hans orgelskiva. Den här. Definitivt orgel, ni som missade den. Vykortet står så här: hallå, nu får ni vara så vänliga och tala om var man kan få tag på en sån där Pierre Svärd skiva som ni visade upp i förra programmet. Ett måste för sommarstugan, Erik Skanse, hälsa Raul. Det var du igen. Du vet Pierre, vi har ju satt ihop med en reklamfilm för dig här. Det här finns alltså att köpa. Titta, så här gör vi reklam för plattan. Visst älskar vi alla Pierre Svärd och hans härliga orgelsound. Men nu behöver du inte ha Pierre Svärd hemma bara för att du är orgelsugen. På Definitivt Orgel finns alla orgelbitar du kan begära. Framför dig på Pierre Svärds oefterhärmliga sätt. Vem minns inte? Fem smutsiga små fingrar. Tie Yellow Ribbon Round the Old Oak Tree. Feeling, Spaceman, Team from Rocky. Tre gringos, Plättlagen, Planksteken, Volare och många, många fler. Som bland annat Pretty Belinda, Patta Patta, Pojken på månen, allt med Rita Mitsuko, Firestarter, Hotel California, Carmina Burana, Läderlappen och Help. Beställ nu och du får två biljetter till Rickard Wohls avskedsföreställning på Cirkus i Stockholm. Busstur, ett glas mousserande och avokado halva ingår. Ja visst, Definitivt Orgel heter den, finns ute. Jag har redan beställt den själv också, så att se till att ni skaffar er egen. Nu så ska vi göra precis samma sak som vi gjorde förra veckan vid den här tidpunkten. Nämligen ta in kvällens första gäst. Han kommer från Skövde, han är skådespelare och komiker. Här är Robert Gustafsson. Mm.
populär. Va? Du är populär. Va? Du är populär. Ja, du hörde det. Ja. Jättekul att du kunde komma hit. Vad kul att se dig. Ja, nu. Tack. Trevligt. Vad trevligt. Du har en liten skäggstubb idag också. Ja, just det. Mm. Det är inte så ofta man ser dig i tv på sån här. Så jag tänkte att jag bara snabbt går igenom. Här har vi alltså publik som kommer titta på det du och jag pratar om. Aha. Där borta har vi vårt husband, vår orkester, Our Orchestra. Ja. Idag förstärkta med Ronny Jordan på gitarr. En applåd till honom. Det är Ronny är aktuell med en skiva som har kommit ut, ser ut så här. Som ni kan, om ni gillar hans gitarrspel, spana in lite extra. Och sen så blir det ju andra, förutom du och jag här också, det är så, det som är vitsen med en talkshow. Mm. Victoria Tolstoy kommer hit idag. Med det bandet. Wow. Ja, visst. Okay. Och sen ska vi prata böcker med Helena von Zweigbergk, vet du om det? Vad heter hon? Zweigbergk. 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 Ja, nej. Ja. Men det är du och jag först. Mm. Du gjorde stor succé när kungen fyllde år härom i lördags. Ja. Robert Höll, ett fantastiskt, det var säkert några av er som såg det. Ett fantastiskt, fick komma fram sen och tacka den kungen. Nej, sen var det mottagning efteråt så. De radade upp sig, så fick vi komma på led så där som Mr. Bean då. Var det så? Ja. Ja, fast de stod på led och sen kom vi på rad. Och tackade kungen, det där var roligt. Ja, tacka så för han förstod att det var på skämt. Att din grej inte var på riktigt. Ja, jag tror han. Jag tror det gick in. Mm. Och sen så tackade jag. Och sen stod Silvia. Och hon låg. Och så här sa hon. Du är inte klok. Och så här, jag vad säger man på en sån grej? Nej, jag hade väntat mig att hon skulle säga så här. Tack för föreställningen. Ja. Så att inte säga. Ja, tack själv. Men det var, så han, jag du är inte klok, stoppa. Tack själv. Ja, men det gick bra. Hörru, du har massor med järn i elden. Mm. Ni ska göra uppföljare till Nile City, Purse Tårar, kommer i höst, TV, sen är det film. Ja, nu börjar imorgon. Du börjar spela in den imorgon? Ja, att stjäla, jaha, du odlar, ja. Getting into character. Mm. Att stjäla en tjuv, specialskriven till dig. Ja, just det, Claes Lindberg, ja. Och sen på Dramaten ska du vara i sommar, lektionen. Ja, UNESCO. Du gör många fler saker än vad jag gör. Ja. Det är inte första gången du är på TV4. Vi ska visa ett klipp här när du ledde Guldbaggegalan, tror jag det var, va? Ja, ledde tror jag inte. Ja, du gjorde en liten presentation. Dök upp. Ja, det var lite kul i alla fall. Så här okay. Därmed vill jag läsa upp. Läsa upp. Och vinnaren är... Lennart, nu sprang tofsen. Den har... Ja, just det. Kny, det finns en som har man inte... Nej. Det är kul den där. Ja. Mycket roligt. Otäck. Ja. Blodet satt rätt i pannan. Ja, visst det. Mm. Men du, vi ska inte prata humor. Jag har fått höra, du läser tydligen motorcykeltidningar varje kväll innan du går och lägger dig. Ja, varje kväll, ja faktiskt. Låter lite rubbat för en kille som kommer från Täby som jag. Ja, nej men det är så. Jag gör det. Jag har MC-litteratur. Va? Mm. Och sen så läser jag om dem. Alltså en speciell motorcykel till exempel, ett speciellt märke. Och sen finns det då, längst bak i boken finns alltid såna här tekniska beskrivningar, va? Det kan man läsa om varvtal och om slaglängder och borrningar. Och nu känner jag att du har, det här kan jag ingenting om. Nej. Mm. Det låter tråkigt, du somnar då när du sitter och läser. Nej, jag blir lite engagerad faktiskt. Så här, 97 mm slag, det var som fan. Okay. Och sen ligger jag där och så tänker jag på, jo men jag har ett visst, ett varmt förhållande till motorcykel. Ja. Det är ovanligt med folk med hobbies. Vi hade tänkt så här när vi startade programscenen. Vi bjuder in folk och så pratar vi om deras hobbies. Mm. Det är svårt att hitta. Alltså, har du andra konkreta hobbies också? Nej, ja, det är mest motorcyklar. Men jag har samlat på mikrofoner, till exempel. Jag har samlat på små projektorer, filmprojektorer.
600 meter sån här 50-tonskallar. Det är väldigt mycket hetero-hobbies. Ja, det är det. Du har inga mjuka sån här yoga eller fjärilar? Nej, det ska vara hårt och krymplackerat och metallgrejer, va? Okej. Okay. Tyskt ofta och sånt där. Ja. Som motorcyklar till exempel. Ja, precis. Förklara då för mig, jag är ju helt liksom borta där. Vad, ja, är det som är så vad är det som är fantastiskt med motorcyklar? Jo, men det är så här, du måste, alltså vad ska jag säga? Grejen är att egentligen är det att köra motorcykel som är grejen. Mm. Och, kan alltså, man inte ta bil lika? Nej, men bil, du sitter så här och så ser du inte hjulen. Motorn är där under någonstans, du hör den inte, du ser den inte, du vet inte. Och du har dålig sikt, va? Och det är liksom, motorcykel, då ser du framhjul, bakhjul, motor, okay. Ja, så va. Det är som cykel? Ja, mm. Precis, du har lite, du har koll. Mm. Och sen så är du stressad så tar du och så sticker du ut. Och så åker du och så känner du vinden och så står det en skylt så här, Askersund, vänster. Och så åker du in där, det hållet. Och sen så börjar det regna och så blir man kall och fryser och blir stel och ont i händerna. Då kör man in till Scandic Hotel, alltså en motell. Okay. Ja, så går man fram där, tar en bricka, trycker på 23 och ut kommer en wienerschnitzel med pommes frites. Och, eller plankstek kan man ta. Plankstek, ja. Då får man vara riktigt frusen. Mm. Och sen så äter man det med mycket ketchup, va? Okay. Kalorier. Så blir man varm igen, så tittar solen fram igen och så ut igen. Lite on the road romantik. Ja, det är så. Va? Så är det en ny skylt, det står motorväg. Då tar man inte den. Man tar den gamla skylten, det står Stockholm som har rostat lite grann. Det gamla Stockholmsväg. Och den är ofta lite så här, så får man jobba lite mer så. Okay. Vad har du på dig då? Har du hjälm med sån här integral? Vad heter det? Nej, nej, nej. Det får jag klassofobi. Utan det är öppen hjälm. Aha, okay. Och glasögon och så. Det låter ju kul. Hur kommer man in på något sånt här? Barndomen. Taskig barndom. Nej, trevlig barndom. Alltså man gick och tittade på grabbarna nere på Sandtorget i Skövde. De hade en liten ruta där i änden av parkeringen där de stod alla bågarna. Mm. Och så körde de fram och tillbaka på parkeringen. Så här. Och gick, ja, då stod man och drömde om att sådär ska jag ha. Och sen så, ja, sen fyllde jag 15 och så skulle jag ha moped. Men tänkte, nej, det är tönt i moped. 16 då köper jag en lätt MC. Så fyller jag 16. Så, nej, det är töntigt med 125. Jag köper en tung MC. Och då fyller jag 18 så gjorde jag det. Och sen åkte jag runt. Så körde jag lite med de här shoppernissarna då där. Shoppers MC och vad de heter. Vi har några bilder på dina motorcyklar. Ska vi se här. Känner du igen någon av de här? Ja. Här är först en kul. Vi visar den där. Det är en tysk MZ. Det är du som åker runt på den. Ja. Det står Robert har normalt en... ja, är det från någon MC-tidning? Ja, just det. Ja. 91, ja. Men du, vilken var den första du köpte då? BMW. En BMW. Där under. Där. Här är den. Ska vi visa den? Så ja. Vad är det för exakt benämning? R75-5 BMW. Ja. 750. Okej. Okay. Mm, svart ska den vara. Den är nog blå tror jag. Ja, det är ju en svartvit bild. Jo, men det är blått. Man ser på gråskalan här. Ja, okej. Okay. Och det var den. Sen hade jag nog, sen hade jag en japan, fast en gammal japan och så 72 GT 750 tvåtaktare. Den lät så här. Hur lät den här? Så rökte så här. BMW lät annorlunda. Ja. Så. Och sen har det här, oj. Sen har den här. Det är lite... Så lät en twin B alltså. Underbart. Vackrare än så här blir det inte. Lightning 65. Mm. Du, gick du med i någon sån här MC-klubb också? Nej, jag var med när jag hade den här. Sån hade jag. Monark Albin. Ja, en gammal armécykel. Mm. Enstånka. Då var jag med i motorveteranen. Då pratade man om Hedemora och gamla tider. Och, uh-huh. Och lite varvtal och sånt där. Motorveteranen? Ja, just det. Inte någon Hells Angels? Eller? Nej, då åker man bingo-promenad med motorcykel. Ja. Det, vad är det för något? Ja, det är kontroller va. Så åker du, så får du en liten karta. Så åker du fram, så är kontroll 22. Då är det en låda till exempel. Så är det två stryck in, två händer i så här. Och så får du känna. Aha, ligger en förgasare där. Förgasare till en rum i... 52, ja. Så. Och så okay. Får man fylla i det och gissa vilket X1 eller kryss och sådär. Motorcykelbingo. Motorcykelbingo, ja. Var du med på deras träffar sådär också? Shoppernissan, ja. Mm. Jo, jag åkte runt lite grann med dem. Fast jag åkte ju BMW då, va? Så jag blev kallad nazisten då. Mm. Tyskt märke. Ja, just det. Ja, precis. Och så. Men det var mycket trevligt. Mm. Ja, verkligen. Hur gick tugget på de mötena? Ja, man pratar, man träffas där och så slår man upp tältet och sen så... Käkar man fläskkotlett och dricker massa öl och så pratar man då om
Jaha, du lackat om nu i år igen. Vad är det för, är det blå färg där eller? Ja, den är rosa. Jaha, du är färgblind. Så säger jag, har du rejkat kronan i år? Ja, men där. Och sen upprörd lite grann nu. Och sen så jag byta, ska inte ha den limpan på sån sadel istället. Men jag tar det i höst sen igen. Ja, fan. Och så lite senare på kvällen låter det lite... Ja, har du lackat om den? Ja, håller man på sig till klockan 4? Underbart. Men är inte de, det är rätt hårda killar så här stora. Varken du eller jag är riktigt motorcykel. Nej, vi ser inte ut som dem. Nej. Nej. Hur platsade du där då? Nej, det gick bra. Bara man har rätta glöden. Okej. Okay. Ja. Och tuggen. Nej, de var ju väldigt biffiga alltså. Eller biffiga. Det var inte så mycket kött, var mera... Mycket plankstek. Ja, just det. Så mycket och helskägg och så, va? Och det var ju, men sen var det kul för att man hörde ju, man såg en jätterygg så här och så stod det någonting, Eskil MC eller någonting, så pratade han så här och så kunde man höra ifrån Värmland egentligen. Okay. Så det passade inte riktigt i kroppshyddan, men det var så här. De var lite nördiga. Ja. Du, titta, vi har passat på här då att rulla fram någonting som jag inte begriper. Jag kunde låta bli och snegla på det där. Mm. Vad är det för något? Det är en AES Competition 56. Vad är det för, det är en motorcykel förstår jag. Är det från något engelsktalande land eller? Det här är made in London. Ska vi går ner och kika lite på? Nej, helt fantastisk. Ja. Sälj in det här på mig, för det här för mig är latin. Vilken grej. Ja, det är helt fantastiskt. Mm. Det här är, ja, den är lite speciell. Så är det, det här är lättmetall tror jag på, i toppen här va? Så den är lite, för att det ska vara lättare då. På toppen? Nej, nej, topplocket. Ja. Här, motorn. Det här är tanken, här har man bensin. Ja. Så har du olja här. Så har du förgasare här och så har du här va? Och så har du luftrenare här. Okay. Och, det är en enstånkare sa de till mig. Nej, enstånka. En enstånka? Ja. Sa de till mig in i fikarummet. Ja, just det. Mm. Det innebär att det är en cylinder va? Ja, för i att den här. Är lite tuff sådär. Okay. Det är det som är... Är du sådana här... De här är inte så lätt att få igång kan jag tänka mig. Nej, kan det du, är de inte. Kan du ge dig på en sån och dra igång? Ja. Får vi dra igång den? Är det så här? Se. Vad säger brandman? Hittar jag... Ska se om jag kan... Vad gör du nu? Nu flöder jag här. Jag tror... Nu ska jag känna... Du pillar den lite på motorn så den blir varm. Jag flöder. Ska se om bensinkranarna öppnar först. Nej, det var de inte. Jag har hittat det. Okay. Nu hittar jag dem där. Och sen en knapp där. Får man pumpa lite här. Är det här lite som är tjusningen alltså? Att man får pilla lite? Ja, just det. Mm. Lite... Det är inte bara att trycka på en knapp utan... Känn. Åh, oh, gud vad ont. Bensin. Och så är 98 blya då va? Mycket farligt. Okay. Jag tror inte du kan dra igång den, därför du snackar så mycket. Nej, det tror inte jag heller. Nu ska jag säga, det där är tändningen. Åh, jäklar. Jag ska lite gas tror jag. Ser du? Nu slår han tillbaka. Ja, den ryker också. Oj! Det är bra. Det låter trevligt. Ja, bra. Ska jag hålla den? Vad är det du gör nu? Hör ni? Ja, han gillar ljudet. Släpp. Här. Ja. Yeah! Bra. Det är fan vad läckert. Ja, det är kul. Hur många minuter har vi till? Nej, inte bara. Det är klart. Det är en motorcykel det här för er. Jäklar! Ja. Håll den här. Ja, vadå? Jag tar en sväng nu. Gör det. Tack för att du tittade in. Där är Robert Gustafsson. Jag glömde hjälmen där, ni såg det kanske, gör aldrig så hemma. Det är dags för vår succéserie här i scen Kväll med Lok. Den fortsätter så här. Vi presenterar publiken, ja, då går vi in och bär ner någon av er och pratar lite grann. Ni kanske har sett det tidigare. Alla tittar bort och låtsas som det regnar och... Här är en stilig herre. Det skulle jag vilja tala med. Vill du följa med mig? Ja, kom igen. Ge honom en applåd. Ja.
Så de har satt en liten kul. Du ska sitta här. En sån så att det hörs vad du säger. Det här är kul. Vi presenterar publiken. Jag vet inte, har du sett det här förut? Nej, det är en ren överraskning. Ja, Christian Lok heter jag. Ja, Bengt Skött heter jag. Bengt Skött har vi här. Det var trevligt. Jag skriver det här. Vad arbetar du med, Bengt? Skådespelare. Ja, du är skådespelare. Ja. Det är utmärkt. Ja. Vi kommer kanske behöva de talangerna här nu. Tack för det. Tack. Ja. Har man sett någonting av dig tidigare? Ja, i 51 år så okay. har man haft chans kanske. Favoritrepliken om tiderna? Ja, ja, till exempel nu det senaste. Ja. Här ser man hela Nineve. Det är alltså när profeten Jona väntar att de ska brinna upp. Okej, okay. Ja. Vilken ska brinna upp? I profeten Timmerman. Nineve, ja. Nineve ska brinna upp. Alla. Ja, jag förstår. Okej, okay. Ja, det är utmärkt. Vad säger du om morgondagen lördag? Vad ska du göra då? Ja, varför inte laga något gott? Laga något gott? Ja. Ja, men det har vi lite gemensamt. Du, vi har haft här de föregående programmen att när vi tar ner någon från publiken så ja. Byter vi plats. Oh. Och det var det jag tänkte att det skulle vara kul att du då kunde använda dina skådespelartalanger och intervjua mig här. Så jag har skrivit ner helt enkelt, du bara följer manus här bra, om du läser det. Bra. Och sen så om du går runt här och sätter dig på min plats på den där bruna stolen så är jag gäst i mitt eget program. Så att säga. Mycket bra, mycket bra. Och på det sättet så presenterar vi dig lite grann också. Mm. Byta roller, det är... Det tycker jag är trevligt. Mm. Nu gör du bara så att du läser så in i, och mot mig lite. Ja. Mm. Manuskort, nej, det hoppar vi över. Ja. Ja, du läser. Ska jag blanda? Nej, du tar i den ordningen. Ja. Mm. Christian, jag tänkte så här. Jag ska berätta en dröm för dig som jag hade här om natten. Och sen ska du berätta vad den kan betyda. Okej. Okay. Jo, det var så här. Jag kom åkande i en liten bil. Mm. Det var i Colorado och vid min sida hade jag en liten värnlös dansmus. Okay. Som jag kallade för Nicke. Mm. Helt plötsligt började Nicke att sjunga och allt förvandlades till något slags video med snabba klipp och högt tempo. MTV lite. Mm. Sedan slutade Nicke att sjunga och istället började han att picka på allting i bilen, precis som på min motorcykel där. Ja, just det. Och då kallade jag honom för Nicke-Picke. Slut. Ja. Och det ska jag... Jag har ingenting att säga om det. Ja, du behöver inte säga någonting, Christian. Christian Lok. En applåd! Det är Bengt. Man kan se honom på teaterscenerna. Det här är Bengt. Vad trevligt. Tack. Släpp min hand. Är du snäll? Det är dags för musik nu. Tack, det är bra. Det är fint. Vi har ju Ronny Jordan här idag. Victoria kan inte du sitta? Jo, visst, naturligtvis. Ronny Jordan, vi har valt en av de smartaste sångerskorna vi har i Sverige, Victoria Tolstoy. De gör Stevie Wonders gamla hit från 1974. Don't you worry about a thing.